Så det var bra att vi liksom tog en paus. Och nu känner jag väl att det är inte så att jag liksom är svartsjuk så. Det är klart att jag tycker att det är jobbigt det som har hänt. Men jag känner mig betydligt mer typ tryggare i vår relation nu än vad jag var sista tiden när jag var den gången. Så det, jag tror det bara handlar om att man typ så här, man får ta ett beslut helt enkelt. Typ vill jag vara med honom? Eller det är många som frågar mig så här, hur kan du gå tillbaka till någon som har varit otrogen? Hur kan du så här liksom? Det är väl det jag får mest frågor om just nu kanske. Jag känner typ mer att jag har testat dejta andra. Jag har träffat andra killar. Jag har liksom, vad ska man säga, gjort det jag har kunnat för att gå vidare. Och jag känner idag att jag hellre vill ge den personen jag älskar en andra chans att se om det funkar. Än att tvinga mig vara med någon annan bara för att typ samhället säger att man inte kan gå tillbaka till någon som har varit otrogen. Förstår du vad jag menar? Så jag tycker att jag är skyldig mig själv det. För annars så hade jag ångrat mig i framtiden. Typ såhär, tänk om, tänk om, tänk om.